Mitt namn är Erik. Jag jobbar på Alteles tekniska support. Jag kommer nu hjälpa dig att installera din mobila bredbandstjänst med hjälp av vårt portabla wifi-modem. Det här wifi-modemet och simkortet behöver du för att ditt mobila bredband ska fungera. För att göra det lätt för oss packar vi upp innehållet i förpackningen till vårt wifi-modem. Wifi-modemet, strömadaptern, USB-kabel, batteri. Vi börjar med att trycka ut simkortet ur det större kortet. Nu tar vi loss locket på modemet och sätter in simkortet. Nu när simkortet är på plats sätter vi i batteriet. Vi sätter inte på locket ännu då vi behöver informationen som står på insidan. Men vi sätter igång wifi-modemet genom att trycka på on-off-knappen och hålla inne tills displayen börjar lysa. För att gå vidare i installationen behöver vi en surfplatta, dator eller liknande. Jag använder min dator. Uppgifterna för det trådlösa nätverket finner vi på insidan av locket. När vi väl är anslutna till wifi-modemets trådlösa nätverk måste vi logga in på wifi-modemets användargränssnitt. Det gör vi genom att öppna en webbläsare och ange följande adress: 192.168.8.1. Detta finner du även i den medföljande installationsguiden. Vi blir nu ombedda att ange simkortets PIN-kod. PIN-koden finner du på den plastbit som simkortet satt fast på. Klicka på spara och sedan OK. Genom att klicka på spara slipper man logga in på användargränssnittet varje gång man startar om wifi-modemet. Du kommer nu automatiskt att bli ansluten till internet. Om du inte blir det, klicka på de gröna pilarna. Nu är installationen av ditt wifi-modem och din mobila bredbandstjänst klar. Och vi kan nu sätta tillbaka locket på modemet. Då var vi klara. Och kom ihåg att du kan alltid kontakta mig eller mina kollegor på supporten om det skulle dyka upp några frågor längs vägen. Det var allt för mig. Tack så jättemycket.